Hur ser närmsta planerna ut? Ja, jag ska resa till månen. Han kom hit och hade fått någon skada och grät. Och stod här och sa jag, nu är det fritt fram för vem som helst ger sig på Christer Petter. Kom inte med en sån jävla provocerande och aggressiv ton mot mig, vet du? Ja, det var sorgligt. Och det är ingen som vet hur det gick till heller egentligen. Men han var ju lite våldsam ibland. Ja, men aldrig mot vänner inte. Det var han inte. Nu går det bra. Så gör man så här. Allting som han berättade drevs hela tiden mot en total liksom, kapitulation inför det faktum att han är Palmes mördare. Välkomna till säsongens första Insider. Eftersom Christer Pettersson dog igår så kommer vi ägna kvällens program åt honom. Det ordinarie programmet om prostitution på landsbygden visas istället nästa vecka. Christer Pettersson dödförklarades alltså klockan 12.55 igår efter att ha legat på intensiven en period med svåra skallskador. Han blev 57 år gammal. För 16 år sedan greps han som misstänkt för mordet på statsminister Olof Palme. Han dömdes för det mordet i tingsrätten men friades senare i hovrätten. I praktiken så kvarstod dock misstankarna mot Pettersson. En av dem som var bekant med Pettersson är journalisten och radiomannen Gert Fylking. Gert har också skildrat Petterssons liv i ett par filmer. Han ville erkänna, mot slutet så ville han erkänna. Men han ville få en form för sitt erkännande. Hur vet du att han ville erkänna? Därför att allting som han berättade pekade hela tiden, eller drevs hela tiden mot en total liksom, kapitulation inför det faktum att han är Palmes mördare. Visste han att han var Palmes mördare? Han vet att han är... Pettersson vet, han glömmer ingenting. Inte något. Så du vet att Pettersson visste att han var mördare? Alltså? Ja, oja. Har han erkänt för dig? Att han, har han sagt till dig att han mördade honom, ja, på Palme? Alltså den här historien som jag har fått mig till livs av Pettersson, den har tagit 10 år, mer än 10 år, att få. Han berättar fragment, små delar. Sen gäller det att sätta ihop de där delarna och försöka komma ihåg vad han har sagt så att man kommer vidare i historien. Vill han hålla intresset för sin person vid liv, tror du? Ja, det tror jag. Han var ju en medial person. Han tyckte ju om att stå i centrum. Han stod i centrum i den kriminella världen och han ville stå i centrum. Men kände han att det höll på att ta slut? Var det därför han ville erkänna nu? Han var helt sönderkörd invärtes. Medicinskt sett så gick han på lånad tid. Han sa till mig att han hade inte mer än 6 månader kvar. Och det var vad läkarna hade sagt till honom. Så att hade han inte dött utav den här skallskadan så hade han varit död fram på vårkanten i alla fall. I juridisk mening så hade det inte räckt om Pettersson själv klart och tydligt hade erkänt att det var han som mördade Olof Palme. Det hade krävts bevisning av mer handfast slag för att få honom fälld. Så här har han själv svarat på frågan som har plågat svenskarna under de 18 år som gått sedan statsminister Olof Palme mördades. På denna plats mördades Sveriges statsminister Olof Palme den 28 februari 1986. Var det du, Christer, som mördade honom? Nej, det var det inte. Och det vet egentligen alla människor, tror jag. Folksjälen har inte fel. Du sa till mig så här en gång, eller 2 gånger. Tänk om det var jag som mördade Olof Palme, men att jag glömt det. Har jag verkligen uttryckt mig på det viset? Ja. Har jag? Nej,
Nej. Nej, det har jag tagit med fan inte. Jag bestrider. Där lägger ord i min mun. Jag vet väl att jag inte har mördat Olof Palme. Här iakttogs du av Lisbeth Palme. Ja. 36 gånger pekade hon åt mig. 36. Så. Ingen som har sagt att jag sprang här. Det är ingen som har sett mig personligen. Ingen som har namngett mig här. Under Nej, men en person till en tillförväxling lika som du. Ja, otur för mig. Han har helt rätt i när han säger att jag är kapabel att gå precis vad fan som helst. Om jag bestämmer mig för det. Och göra vad fan som helst. Nej, inte varför. Det är klart att alltså, jag äter ju inte upp småbarn eller knullar tre månaders brudar. Det gör jag inte. Men annars är jag fullt kapabel på att begå vad helst jag bestämmer mig för. Men frågan är vilka gränser man vågar passera. Vilka gränser har du inte passerat? Vet jag ju inte. Om det var ett somnambult beteende, då har jag ju passerat alla gränser. Då har jag ju släckt Palme. Du går förbi biografen Grand. Där ser du Palme gå in på bion. Du har motivbilden klar för dig. Det är en sak. Men då borde ju å andra sidan Sigge ha varit hemma vid den tiden. Nej, för då hade han åkt tillbaks. Ja, så du missar Sigge precis. Ja. Du går upp till Sigge, tar puffran. Stoppa den i ärmen. Går tillbaks till oxen. Få bitarna utav Sigge. Går tillbaks till Grand. För att skipa Tingströms rättvisa. Ja, och sen är vi då vid den väsentliga punkten. Vad fan tog vapnet i vägen? Du gav det till någon. Ja, nu säger en finna att han vet fortfarande var vapnet ligger. Men den killen som du gav vapnet till idag, han är inte i livet. Det vet ju inte jag. Ska jag veta det? Du, om vi tar och tittar på ett sånt här vapen som Sigge Cedergren säger att han gav till dig. Det är en sån här revolver. Du känner igen den här typen. Ja, storleken jag har. Ja. Du såg något eller några såna här vapen hemma hos Cedergren? Ett, ja. Vid ett tillfälle. Ja. Höll du i det då? Ja. Tog du med det ifrån Cedergrens lägenhet någon Nej. Gång? Det gjorde du aldrig? Nej, aldrig. Jag tror ju att det är du. Du har släckt på han. Varför berättar du det för mig? Varför berättar du din tro för mig? Jaha, säger jag då. Jag som har träffat dig många, många gånger känner ju att när de här sakerna kommer upp, när det blir prat om man ska leta efter vapen som de gjorde här under vattenfestivalen. Ja, men det är ju helt ointressant. Jo, men det blir... Men jag vet... Den delen av saken är helt ointressant för mig. Ja, men jag känner... Det skulle vara om de totar ihop någonting ändå. Jag är ju inte alls lugn. Jag litar inte en sekund på snuten. Nej, för jag känner att du blir ju jävligt stressad. Ja, det är klart jag blir. Tacka fan för det. Jag tänkte att vi skulle inte prata mer om det idag. Jag sa det alldeles nyss. Ja, det är säkert det. Vi ska ta det vid ett annat tillfälle. Jag vill inte sitta här. Det blir för mycket. Jag orkar inte. Jag vet att du har sagt att vi ska snacka om att jag blir jävligt förbannad. Alltså. Har du Palmemordet på ditt samvete? Nej, inte som jag upplever det. Nej, det har jag inte. Nej. I så fall måste jag vara en zombie. Somnambult beteende och... Det är fortfarande frågan ja eller nej. Om jag skulle säga ja, då skulle ju det innebära
att jag har ett minne. Och då skulle jag komma ihåg hela händelseförloppet. Men jag säger att jag kommer inte ihåg händelseförloppet. Ja, men det är bara för att du är så smart som du har hittat på det där med sömnambult beteende. Ja, men jag kan ju inte säga att jag minns händelsen. Inte i så fall. Om du ska hålla kvar vid historien om det sömnambula beteendet, då kan du inte det. Nej. Men om vi ska komma någon vart, om vi ska få ett slut på den här historien, om vi ska lösa det här, om vi ska få lugn och ro. Ja, men då får jag 25 år. Vi ska få lugn och ro. Alla människor ska få lugn och ro. Ja, men det skiter jag i. Ditt alibi är 100% spräckt. Varför ljög du om detta? Du snackar inte skit, hörru. Nej, men Kristoff, frågan är... Vänta, Kristoff, jag tycker det är helt... Sluta med den där jävla, liksom provocerande tonen mot mig, vet du. Kom inte med en sån jävla provocerande och aggressiv ton mot mig, vet du? Nej, Christer, jag tycker det är helt riktigt att... Passar det jävligt noga. Men återigen, varför lämnar du inte allt det här bakom dig? Om du är oskyldig. Men... Sluta det, vad ni... Christer, ska vi prata en stund? Snurta bara ner så vi kan hans jävla tillbaka. Fy fan, alltså! Du hörde på tonen, alltså. Va? De utgår från att jag är skyldig. Jag är så trött på det! Somnambult beteende är alltså ett finare ord för sömngångar beteende. Christer Pettersson levde ett hårt liv som våldsman och missbrukare. Vi ska titta på några delar ur en dokumentär som Gert Fylking gjorde 1997. Och närmare Pettersson än så här är svårt att komma. Tja, måste ha fått så här. Krille! Christer! Tjenare! Christer är bostadslös sedan i maj 97. Men han bor kvar på Malmvägen i Sollentuna på Tor-Arne Larsens balkong. Och han har sitt pick och pack i ett förråd. Gammal röcklig källare. Och vad har man egentligen samlat på sig här i världen? Ja, det ser inte mycket ut. Vad är det här? Två tomma bord. Matta. Något annat bord där. Några kartonger. En matta där. Några väskor med kläder. Ja, det är i stort sett allt. Men ändå är jag tacksam att jag har fått placera det här. Det är jävligt schysst. Låt oss säga att jag fick tag i en lägenhet. Skulle hyra i andra hand. Och låt oss säga att jag betalar ända upp till 2 år i förskott. Och låt oss säga då att jag hade hyrt det av en man. Och sen kommer han hem då. Eller så säger han till sin fru så här till exempel. Att, ja, jag har hyrt ut den till så här lägenheten. Jag har fått 2 år i hela hyran kontant här. Vem då till? Ja, till Christer Pettersson är inte riktigt klok. Ja, men det är väl bra. Bra! Vi vet väl inte vad han sysslar med. Tänk om det ligger lik i garderoben när vi kommer tillbaka hem. Försök omedelbart att bryta det där avtal. Det är bara ett tänkt scenario, men det, jag tror det ligger någonting i det. Precis som jag gjorde i TV3. Titta här nu, ska vi få se hur förlåt det blir. Morsning, korsning, barnförlossning. Ja, nu går vi till centrum. Nu ska vi ut på rövarstråt. Ja, vi ska ut och röva. Beröva vad vi kommer åt och vad vi kan behöva. Vi rövar runt på stad och land. Men annars så tar vi så lite vi kan, både Kasper och Jesper. Och Jonathan. Hoppa ner ordentligt. Ja.
Skräms inte. Kan du ta honom? Skräms inte. Jag har inte gripen. Jag är så lätt skrämt. Jag kan inte tänka mig. Eller Christer, fan, du får inte vara det. Även om Gert är med oss. Va? Nej, men jag kan inte gå ut i den. Efter pausen så ska vi se hur det gick till när Christer Pettersson och Fylking åkte tillbaka till Petterssons barndomstrakter i närheten av Bollnäs. Vi är strax tillbaka. Häng med då. Ibland blir du jävligt arg, Christer. Just det. Och vad beror det på? Vad beror det på? Du kan väl byta med mig då? Vad åtar du för högvårdhundens brott? Välkomna tillbaka till Insider som ikväll handlar om Christer Pettersson som dog på sjukhus i Stockholm igår. Vi ska fortsätta att titta på delar ur den film som Gert Fylking gjorde om Pettersson i slutet av 90-talet. Svarten är en gammal polare till Christer och han förestår den så kallade sambandscentralen. Svarten har nämligen telefon. Den där telefonen som står där, som utgör hela knutpunkten i hela sambandscentralen. Den har du fått av mig. Men det hade ju sitt skäl. Det var nämligen så att jag kastade ut hans gamla telefon genom fönstret. Så att jag var tvungen att dra fram en ny. Ja, det var tur att jag hade möjlighet att göra det då. Christer vet sitt värde. Han har tjänat mycket pengar på att ställa upp i tv och tidningar. Han har stundtals mycket höga omkostnader. Och pengarna måste ju in på ett eller annat sätt. Har du räknat ut någon gång hur mycket pengar har kommit över? Nej. Absolut inte. Jag vet bara hur mycket jag har bränt. Jag har bränt allt. Senaste två åren har jag bränt 700 000. Någonting sånt där. Det här med att ditt liv i rampljuset. Hur har det förändrat ditt liv? Vad fan så? Nej, det där var väl en vanlig fråga. Nej. Vadå i rampljuset? Ställ en mera precis. Du har blivit en offentlig person. Hur har det påverkat ditt liv? Ja, det är min största sorg. Med tanke på mina systrar. Jag hörde inte. Förlåt. Nej, men jag hoppas att jag gick in i kameran. Ska jag svara om också? Nej, var du klar? Ja, jag är jävligt klar. Jag har en sak att koncentrera mig på där och en sak... Ja, men då så! Ställ inte frågor om det inte är intresserad av svaret. Rycket, gör om taxen. Ibland blir du jävligt arg, Christer. Just det. Vad beror det på? Vad beror det på? Du kan väl byta med mig då? Vad åtalet för högvårdhundens brott? Vad beror det på? Det var omöjligt amatörmiss. Det är bygg och riper att det tar på krafterna. Misantrop, det betyder människohatare. Filantrop betyder människoälskare. Jo då, jag vaknar och måste känna mig omöjligt filantropisk. Christers mamma var med i en teatercirkel, så de gick ofta på teater tillsammans. Hon såg till att han kom till Birkagårdens teaterverksamhet och senare till Maj Samselius på vår teater. Vet du vad Maj Samselius sa? Nej. Christer Pettersson skulle ha blivit en ny Edvin Adolfsson. Han är skådespelare. Sån! Ja! Sån! Ja! Hur skådespelar du? Men lyssna nu här då. Att jag säger så här, att Edvin Adolfsson, Sveriges förnämsta manliga skådespelare genom tiderna, han kunde spela Munkbrogreven, han kunde spela Döbel, han kunde spela Aristokrat, han kunde spela vad som helst, han kunde spela Mankulell. Oj. Så Maj Samselius hade höga tankar? Ja, exakt. Oj. Jo då.
Christer sökte och kom in på Kalle Flygares teaterskola. Men han hade börjat knarka och stjäla från kamrater, så Kalle Flygare var tvungen att relegera sin, som han sa, bästa elev någonsin. Nu tar vi en fika. Just det. Kaffe, kaffe. Det är så tekniskt, men det kanske går bra. Tycker du uppe? Ja, du ser ju tekniskt. Ja, precis. Vilka tekniskt är det? Jag har mycket just nu, men 10% ja, är i så fall. Var procenten som avgörande, ja, eller? Ja, det är självklart. Så att säga. Vad är det som är lite förvånad nu? Oj. Just tala inte med den som går här. Fyret. Och dessutom världens kortaste fräckis. Ja. Det gick i dörren. Ja. Tänk att komma i kläm där då. Har du varit med och begravt dina föräldrar? Ja, jag bar bägge två. Och mammas begravning, då hade jag rätt att få bära. Jag hade aldrig burit en kista förut, och det var inga repetitioner heller. Det blev så tungt så att det var precis som det kom en tyngd ovanifrån. Jag vacklade alltså. Jag tänkte att jag klarar inte det. Men det gick med ett nödrop. Jo, så sa min mamma då när vi åkte på tåget. Vi ser 1952, så tidigt hon på mig, för hon kallar mig alltid för, det kallar hon, hon kallar mig för Kristi gullebarnet. Du har en eller skulle ha haft en äldre bror också, var det inte så? Jag har en äldre bror, men han är begravd. Jag har hans gravbrev, och det måste omsättas före utgången av 97. Han föddes i februari 44 och dog i juni 44. Han hette Hans Christer Gustav. Jag måste omsätta dessa gravbrev, förstår du. Så att han blev bara ett halvår då. Så det kanske var därför, delvis, som min mamma ivrade. Det finns ett ord som heter ivrade så mycket för mig. Vänta, akta benen. Nej, för fan. Det är bra, eller? Ja, jag hoppas ju det. Ja. Jag hoppas ju det. För att om det skulle bli någon, i och med att du frågar, så ställer jag svaret. Om det skulle bli händelseavresning så hoppas jag ju naturligtvis att justitieråden i högsta domstolen gör en rättvis bedömning. Hur ligger det till då? Det vet bara de, just de där justitieråden. Nej, det vet ju bara du. Nej. Hur ligger det? Nej. Nu gick du i en matematisk fälla. Det är bara du som vet, säger många. Uh-huh. Nej, vi är två som vet. Mördaren och jag. Och om vi tror på Gud så är det tre som vet. Bra. Gud, mördaren och jag. Bra. Men minst. Grattis. Ingen orsak. Det ser inte så ut. Lilla hällan där, den är löjlig. Man får inte ens in i fingret, vad fasen är det för någonting? Va? Får du göra vad du vill, men de får skatta oss för gängen sen. Du ska ta dem tillbaka? Nej. Nej. Det tänker vi då. Vad gör med dem? Ja, vi var här, mina föräldrar och jag, och mina syrror. Fram till 66, ja. Ja, så. Jo, så bodde syrran och jag i tält. Och mamma och pappa och minsta syrran bodde där i den då. Talar vi inte mer om det. Men det här är i alla fall din barndoms somrar. Det är... Ja, det här är mina rötter. Det är nyårsafton 1997. Yes. Varför har du valt att fira nyårsafton på ett hotellrum? Därför att jag
hade ingen annan möjlighet. Så tillvida att ingen erbjöd mig att fira den någon annanstans. Och dessutom naturligtvis så ville jag ju vara nära den kvinna som jag tycker om. Och då fann jag det bättre att vara tillsammans med henne på Tumanort än på Flermanort. Ja, där kom den. Ja, den var lite för orolig för att det kommer dit. Eller hur? Den hade inte fått vila så länge. Är det? Exakt. Champagne ska drickas väl. Gå nu då. Drick inte för mycket. Det var ju lite var ju väl gammal. Skål. Skål min kär. Är det någonting som du ångrar? Ja, men det vill jag inte. Det tänker jag inte tala om vad det är. För det har gjort förut. Nej, det vill jag inte gå in på. Det är några saker jag ångrar. Pettersson blev ofta mycket känslosam när han talade om sin familj. Hans uppväxt kan inte ha varit lätt, varken för honom själv eller för omgivningen. Christer Pettersson greps den 14 december 1988, misstänkt för mordet på Olof Palme. Han växte upp i Solna med sina föräldrar och två yngre systrar. Enligt en personundersökning var modern överbeskyddande och lite tjatig, medan fadern var sträng och hade vissa spritproblem. Christer var inte onormal, möjligen miljöskadad och bortskämd enligt protokollet. När Christer började i första klass på Hagalundsskolan i Solna 1954 var han en pigg och framträdande personlighet. Redan som nioåring hade han blivit känd hos myndigheterna för småstölder och snatterier. Barnavårdsnämnden kopplades in tidigt och han fick en övervakare. Under ett slagsmål fick Christer ett slag mot tinningen. En vecka senare drabbades han av ett kraftigt epileptiskt anfall och låg medvetslös i 16 timmar. Skadan på hjärnan hade gjort honom aggressiv. I slutet av 60-talet gick Christer Pettersson på Kalle Flygares teaterskola i Stockholm. Redan då tog han narkotika regelbundet och utförde en rad brott. Han blev avstängd från teaterskolan för bristande disciplin. 1966 dömdes han till ungdomsfängelse för stöld och rattfylleri. Inte heller värnplikten fostrade Christer. Han blev frikallad efter halva tiden från I-21 i Sollefteå. Tillbaka i Stockholm så blev det mera narkotika och nya brott. Men brotten fick nu en annan karaktär. 1970 dräpte Christer en främmande människa. Jag blev angripen av två man. Och två mot en. Och ja, jag dräpte den igen. Jag stod här med en bajonett i hand. Och sen, för att citera domen, så står det att vi tog livtag på varandra. Det gjorde vi. Och sen så står det i domen att stämningen var mycket upprörd. Och Petterssons avsikt var inte att döda, men han ville göra mannen någonting. Christer Pettersson dömdes i omgångar till sluten psykiatrisk vård. På 70-talet dog båda Christers föräldrar. Det ledde till att Christer fick kraftiga aggressiva utbrott. Flera domar mot honom gällde misshandel. 1978 blev han dömd för försök till mord och satt inne på Kumla i 5 år. Efter muck från Kumlaanstalten fick Christer en bostad i Rotebro utanför Stockholm. Han blev snabbt A-lagare i Sollentuna. Följande år så åkte han in och ut från olika anstalter. Den 26 juli 1989 fälldes Christer Pettersson för mordet på Olof Palme i Stockholms tingsrätt. Jag skulle vilja säga så här. Men friades senare i Svea hovrätt.
För 10 år sedan så genomgick Christer Pettersson ett test med lögndetektor och det visades här på TV3. Vi ska strax se hur det gick till. Vi är strax tillbaka. Häng med då. Avlossade du den 28 februari 1986 två skott mot makarna Palme? Välkomna tillbaka till Insider som ikväll ägnas exklusivt åt Christer Pettersson. För 10 år sedan genomgick Pettersson ett test med så kallad lögndetektor och det gjordes här i TV3s regi. Det här testet gjordes av professor Udo Undeutsch från Tyskland. Han talar för övrigt svenska, vilket ni kommer att få se. Och när det gjordes hade Christer Pettersson precis släppts från ett 1-årigt fängelsestraff. Han avtjänat för misshandel. Är det din avsikt att svara sanningsenligt på alla frågor som rör din eventuella medverkan i mordet på Olof Palme? Ja. Har du innan 1986 med avsikt tillfogat en annan människa en allvarlig skada? Ja. Sköt du på makarna Palme? Nej. Har du någonsin innan 1986 plågat ett djur? Nej. Avlossade du den 28 februari 1986 två skott mot makarna Palme? Nej. Har du någonsin inför ett polisförhör förnekat en svår gärning som du har begått? Nej. Hade du på kvällen den 28 februari 1986 mordvapnet i din hand? Nej. Har du före 1986 begått en svår gärning som inte blivit upptäckt? Nej. Perhaps a probability in the range of 80% did not have the murder weapon in his hands and doesn't know where it is today. Om jag ska sammanfatta det du har sagt så tyder det här utfallet av det här lögndetektortestet tyder med en sannolikhet av 80% enligt vad du säger. Omkring 80%. Att dels så är Christer Pettersson oskyldig till mordet på Olof Palme och dels så saknar han, och där är ju testet ännu starkare, närmare kännedom om mordvapnet och var mordvapnet finns någonstans. Så skulle man kunna sammanfatta det. Jaha. Ja, i det testet så friades alltså Pettersson. Jag kan emellertid nu berätta att Pettersson före testet var på besök hos sin läkare, professor Lars Lidberg, ett enskilt besök där. Sen vägrade Pettersson genomgå ett urinprov som hade kunnat spåra eventuella läkemedel som hade då kunnat påverka det här testet, det ska sägas. Pettersson kan alltså ha tagit någonting som påverkade resultatet. 2 år efter det här testet så hörde Petterssons gamla knarklangare Sigge Cedergren av sig till oss. Han låg på dödsbädden, var mycket svårt sjuk i cancer, och han ville berätta då, på dödsbädden alltså, att han bara några månader före mordet gett Pettersson en revolver. Då testade vi också Sigge Cedergren i lögndetektor. Visste du att Palme skulle mördas innan mordet skedde? Nej, visste inte. Ljög du när du sa att du gav en stor revolver till Pettersson i din våning någon gång 5 månader innan mordet på Palme? Nej, jag vet inte. Do you after this polygraph test think that Cedergren gave Pettersson a gun prior to the murder? It's my opinion that he did based on the polygraph test that I conducted. And if you were to put it in percent, how sure are you? In excess of 90%, I'm sure. Those are hard words. What do you build them on? Well, I ran a total of 8 charts. I spent several hours with Mr. Cedergren, and the reactions were scored individually and as a composite,
And it's my belief as a polygraph examiner that he's telling the truth. Jag ska översätta lite grann. Jag ska bara säga att Sigge Cedergren avled bara några dagar efter att det här testet genomfördes. Mark Tobias, som genomförde det här lögndetektortestet med Sigge Cedergren, är en före detta polis som nu är jurist och brottsutredare i USA. Och han sa alltså att han var mer än 90% säker på att Cedergren talade sanning. Och det skulle i så fall tyda på att Pettersson faktiskt fått tillgång till en revolver. Men resultaten av de här båda lögndetektortesterna strider alltså mot varandra. Och då ska det också sägas att lögndetektorer inte anses 100% säkra någonstans, så att de inte används överhuvudtaget i någon svensk rättsskipning. Misstankarna mot Christer Pettersson kvarstod hela hans liv. Men han hade friats i hovrätten. År 1997 så lämnade riksåklagaren in en resningsansökan till högsta domstolen. Ett försök att få Pettersson fälld för statsministermordet. Och i maj 1998 så kom högsta domstolen med sitt besked. Frikänd, så att säga. Då ska jag sluta dricka. Vi ska nog bege oss ner till högsta domstolen. Johan Romin finns för att invänta morgonens besked. Har du kommit, Johan? Ja, för en liten stund sedan så kom det historiska beslutet. Och det står ju klart att det inte blir någon ny rättegång i Palme. Domstolen alltså inte beviljat resning och det blir ingen ny rättegång mot Christer Pettersson. Det är så mycket vi vet just nu. Det är dåligt. Tack, gode Gud. Jag tror på mitt skapare och jag ber. Och jag har bett för mina systrars skull. Det ska ni veta, att ni har ingen mördare till bro. Det är ingenting att snacka om. Och tack, gode Gud, för det. Lovad vare Herren. Han är stor utöver Israels gränser. Att han kunde bindas till ett sjukvapen. Han var helt svunnen. Jag måste smälta det här. Hade ingenting att smälta, det är klart. Det är ett grundtips höll. Grundtipset höll upp. Högsta domstolen i Sveriges land har gjort en riktig bedömning. För jag är inte Palmens mördare. Ska du fira det här? Nej, nu har jag redan sagt att jag firar kan jag göra, men jag kan inte dricka då. Wow. Hur ser närmsta planerna ut? Ja. Jag ska resa till månen. Ja, det där nykterhetslöftet som Pettersson avlade framför kameran, det höll inte en timme ens. Om 7 år så preskriberas mordet på statsminister Olof Palme. Nu när Pettersson är död så finns en liten chans att mordvapnet eller någon annan teknisk eller handfast bevisning kan dyka upp. Och i så fall så skulle frågan om Petterssons eventuella skuld slutgiltigt kunna klarläggas. Nästa vecka handlar Insider om prostitutionen på den svenska landsbygden. Det är inte bara i stora städer som det huserar kopplare som utnyttjar kvinnor som säljer sina kroppar. Vi har avslöjat en småländsk hallick som utnyttjar kvinnor över hela landet. Vår reporter tog tillfälligt plats i hans så kallade stall. Och han försökte snabbt ta över hela hennes liv. Det är nästa vecka alltså på torsdag 22.00. Nu är vi igång med en ny säsong av Insider. Ni kan skriva, ringa och mejla tips till oss. Adresserna kommer alldeles strax i rutan. Stort tack för att ni tittade. God afton.